One second. Jag hatar verkligen August. Men det är inte värt att förstöra våra familjer och sabba allt för det. Och jag vill inte heller att han ska förstöra det vi har. Det vill inte jag heller. Jag vill vara med dig. Om det måste vara hemligt så får det väl vara det. Om det är det enda sättet med inga fler hemligheter mellan oss. Kronprinsen, vi måste gå.